Ja, som ni ser så är vi i Gamla Uppsala. Det här vi ska ha en Lucia-morgon tillsammans. Orsaken till att vi har valt att vara här, det är den att alla våra märkesdagar, den innehåller myter och seder som hör samman både med hedens tid och med kristen tid. Så är det också med Lucia-dagen. Den 13 december, det var en mycket märklig dag här uppe i Norden, långt innan någon människa hade hört talas om flickan från Syrakusa. Det tänkte jag berätta om. Och så ska vi lyssna på några välkända Lucia-sånger och några kanske mindre välkända också tillsammans nu på morgonen. Jaha, nu kommer tåget. Den går genom den lund som en gång var den gamla offerlunden här ute. På den tid då man offrade till Oden, Thor och Frej. Och det tycker jag är en utmärkt bild på den blandning som jag talade om först. Märkesdagarna, de låg kvar i almanackan. Men huvudpersonerna på märkesdagarna, de har varierat genom århundradena. Välkommen årets Lucia. Välkommen Victoria Reichel. Jag hälsar dig välkommen på en mycket märklig plats. Den här platsen kan nämligen vara den plats där man för första gången hörde ditt namn, Lucia. Den där lilla kyrkan som finns bakom er, den var ursprungligen Uppsala domkyrka. Eller rättare sagt, det är vad som finns kvar av den efter ett brand. Den var domkyrka ända till 1273. Sen sände påven hit ett sändebud 1152. Han skulle försöka komma underfund med vilken av våra domkyrkor skulle vara ärkebiskopens. Det lyckades man inte med. Men han hade med sig den katolska helgonkalendern. Och därför kan man ju tänka sig att det var strax här innanför den här kyrkogårdsmuren som man första gången slog upp den boken
och fick se alla helgonens namn och deras dagar. Och där, den 13 december, där stod ditt namn Lucia. Det var första gången de såg det här uppe. Nu ska du, Lucia och jag, åka ner till Disagården. Den tillhör inte alls de historiska platser som vi är på här. Utan Disagården tillhör Upplandsmuseet. Och det är ett friluftsmuseum som man har inrättat som ett museum över uppländsk bondekultur. Och det var bondekulturen som höll de här traditionerna vid liv. Så därför så tycker jag att det skulle vara bra om du och jag förflyttade oss dit ner och fortsatte där nere. Här har vi häst och vagn. Ja, det här är köket från slutet av 1700-talet. Eller sittjestun heter det. Vad är det för någonting? Jo, det är stun eller stugan där man sittande skötte sina sysslor. Jaha. Du kommer med kaffe och lussebullar på morgon. Men det gjorde man inte förut. Det dröjde länge innan man gjort som du. Du förstår, din dag, det betraktades som slutet på skördeåret. Då skulle skörden vara tröskad och klar och då ska man börja slakta och då ska man se till att alla förråd blir fulla för den kommande mörka årstiden. Och den dagen då förråden var som fullast, då steg man upp tidigt åt. Man kunde äta 7 frukostar den morgon och det var inga enkla frukostar utan det var fläsk och det var gröt och allt vad man kan bjuda på. När förråden är fulla. Och så drack man starka varor till. Så den frukost som du och jag kommer bli bjudna på där inne.
den kommer också säkert att vara fin. Nå, men det fanns några skäl till varför man åt så där. Det var lite skrock med, förstår du, bilden. Åt man mycket den här natten, oavsett om man hade ont om mat, då skulle det bli en fin skörd nästa år. Och det tycker jag är lite roligt att den seden fanns här. För den finns också kring Medelhavet under den mörkaste natten. Och sen fanns det ett skäl till. En påve bestämde att det skulle vara en fasteperiod före julen, alltså, och den började strax efter Lucia. Och det gällde ju att äta så mycket som man klarade av plågorna när man skulle fasta. Och där ser du igen, en sed från hednisk tid att äta förstärks av en sed från kristen tid. Och då samverkar det. Nå, när katolicismen försvann här från Sverige i slutet på 1500-talet, då fortsatte man äta i alla fall. Och det kanske var förstärkt utav det hedniska. Det fortsatte i flera hundra år. Ja. Men vad kommer jag in med i bilden med kaffe och lussebullar? Och... Jo, det kommer nog in precis här. Mm. Du förstår, man ville stävja det här överdrivna ätandet och drickandet. Och då på 1700-talet, när du kommer in i bilden, då var kaffe ett lagom spännande knark som man kunde spela ut brännvinsdrickandet med. Och de där lussebullarna, de var inte oskyldiga de heller. De här lussekatterna, i Holland så kallades de dyvelskatten eller djävulskatten. Så du förstår vad jag menar. Mm. Ja. Nu ska vi ta och gå in till helgårdsstugan där inne. Mm. Och då kommer du få se väldigt fina väggmålningar. Stugan är från början till 1800-talet. Och målningarna är från 1824 då en kringvandrande målare, Hans Wikström, gjort dem. Mm. Och de är minst lika fina, ska du se, som de mer välkända dalamålningarna. Nu ska jag bara blåsa ut ljusen. Nu kan vi gå in. Denna sal, eller önskar vi, eller önskar vi, eller...
har jag en runstav. Det är en sorts kalender som man använde under medeltiden. Det är ett system som jag inte ska gå igenom. Men det var en sorts evighetskalender. Men 1753 var det då man sköt året. Då blev det lite knepigare sen att använda den här runstaven. Men nu ska jag be dig, Victoria, titta på den 13 december. Då ser du lite extra tecken inskrivna här. Ja, det är en solskiva, ja. En sax, ja. Ett kohuvud, mm. Och det sista är en fackla. Ja. Mm. Den där solskivan, det betyder att nu börjar dagen att bli lite ljusare än man har varit tidigare. Kohuvudet, att nu är det dags att sätta igång med slakten. Och facklan, det är att det är en ljusfest. Och så kommer vi till saxen. Saxen, det betyder ett förbud mot att spinna. Det är en sån här gammal härlig svartkonst som har levt kvar väldigt länge och som inte har ett dugg med det att göra. Man fick nämligen inte ha några kringgärningar för sig. Ingen kringgärning för sig. Och därför så ställde man undan spinnrocken. Och den fick inte komma fram förrän efter 20 dagen. Och det där att man inte fick spinna, det finns som förbud genom årtusenden. Och man kan spåra det ända bort till Orienten. Så du är oskyldig. Sen fick man inte mala heller. Varför det då? Nej, för det var en kringgärning. Ja, just det. Mm. Man fick inte mala. Och tog mjödlan ändå och hjälpte någon och malte. Ja, då kunde Lussepär komma och ta ifrån honom hjulet på kvarnen. Eller han kunde själv bli knuffad ner i vattnet. Så var det. Men det flesta, eller mesta skrock som finns i det här sammanhanget, det hänger ihop med att man sammanblandar två stycken namn. Man sammanblandar ditt namn Lucia med Lucifer. Och det skulle ju inte vara något så farligt därför att bägge två namnen betyder samma sak. Det betyder en ljusbringare, en som kommer med ljus kort och gott. Och Lucifer, det var namnet på morgonstjärnan eller planeten Venus som den heter. Därför den kommer som en stark stjärna före solens uppgång. Men, förstår ni? Så var det en person som skulle göra en översättning i Bibeln. Och han översatte fel. Han översatte Lucifer med djävulen själv. Och det felet sitter fast. Så Lucifer blev Lussepär och Lussegubben. Och det är inget översättningsfel att säga att det är frågan om djävulen själv. Och på din natt, den mörkaste av alla nätter, då skulle man akta sig för honom för då var han ute och gång. Om man gav sig ut och åkte med en vagn den där natten. Vad hände då? Ja, vad hände då? Om man åker med en vagn. Det var en kringgärning. Ja, det blir en kringgärning. Mm. Så det var förbjudet. Så här hette det, det är lussenatt i natt. Far sakta, far ej. Och gav man sig ändå ut på vägarna så skulle man vara väldigt försiktig för... Lussepär, han var ute och vaktade på vägarna. Sen fanns Lussepärs kärring också. Och hon var inte mycket snällare hon. Hon skar upp magen på barn om de inte åt tillräckligt den där natten då man skulle äta så mycket för att man skulle få en bra skörd. Och stoppa in halm i magen på dem istället. Men hur skulle man skydda sig då? Jo, man måste göra som det var bestämt. Och man fick akta sig för att utmana. Alla fönster och alla spjäll skulle vara stängda. Och det var något nyfött barn så måste man se till att det blev döpt före Lucia. För annars tog trollet barnet, sa man. Så gick det till alltså. Men vad som hände med de barn som föddes på Lucia-dagen, det vet jag inte. Sen fanns det ett knep till. Man kunde skrämma Lussepär och Lussegubben. Och ett sätt var, det var att man tog lite torv och så dränkte man det i fotogen, när det fanns fotogen. Och så satte man upp det på stakar. Och så tände man eld på fotogenen och blåste det då som det gjorde här idag. Då flammade det häftigt och efteråt så glödde de där torvbitarna. Och det var Lussepär rädd för. Så gick det till. Mm.
Thank you.
Nu ska ni få höra en hisklig historia som inträffade just den här magiska Lucianatten. Det är en tändgjutare från Östergötland som har berättat den. Han satt och göt tändsöljer den här natten. Tändsöljer är någon sorts spännen. Och han fortsatte fast midnatt var inne. Då får han se ett stort grishuvud komma in rakt genom väggen. Och grisen säger, den här natten kunde de nämligen prata hotfullt. Har du sett leare tryne? Och tändgjutaren, han tar sin gjutskopa med hett tenn och slår det i halsen på grisen och säger, har du känt och smakat på varmare välling? Och grisen skriker till och sliter med sig hela väggen så den ligger som spinkved ute på gårdsplanen. Det är ni. Men kunde djuren verkligen prata? Ja, jag sa det. Den här natten kunde de prata. Ja. Och det var nog tur det, för deras husfolk hade ju fest för sig. De blev bortglömda. De fick ingen foder. De fick stå och bita där ensamma i krubban. Och då lättade väl alltid lite på trycket om de kunde prata om eländet. Det berättades till exempel om en bonde som låg och sov på logen den här natten. Och så vaknade han vid midnatt och hörde en ko säga, ja, i år svälter vi nog ihjäl. Men då sa en annan ko som hade lite mer mellan hornen, nej då, det finns 3 tunnor havre kvar i halmen så nog klarar vi oss. Och den här snåla bonden, han gjorde vad han inte skulle göra. Han hade lyssnat på vad de hade sagt. Han tog och tröskade om halmen och fick mycket riktigt 3 tunnor havre. Men korna svalt ihjäl. Men var det ingen som kunde hjälpa djuren? Jo, det gjorde väl de flesta. Det gjorde de. Det tror jag. Och när det, på natten där så kunde mor i huset smula sönder en limpa och öka ut fodret till korna. Och så skulle hon säga en trollformel efteråt. Och den löd så här. Bli nu trint som ett ägg och fet som fläsk och håll dig fet och vacker ända till våren. Och far i huset, han tog också en limpa och den smulade sönder till hästen. Det hände att han doppade den i brännvin också, men vad det var bra för det vet jag inte. Och så sa han så här, ta nu märgen i benet hela året och må så gott. Och så var det. Den här natten, klädde man inte ut sig då? Jo, med så mycket mat och dryck så var alla fall människorna fulla utav upptåg. Ja. Men det dröjde länge innan de klädde ut sig som dig. De äldsta avbildningarna utav dig, din klädsel, den är från mitten på 1800-talet. Aha. Men sen var det som alltid. Pojkar klädde ut sig till flickor och flickor klädde ut sig till pojkar. Och sen så var det 2 populära figurer. Det var Lussepär och Lussepärs kärring. Och det löste man på så sätt att man hade ett skråpansikte och så vände man ut och in på en päls. En päls behövdes ju i alla fall. Sen kunde man spöka ut sig med halm. Och den så kallade
lussebruden. Hon var klädd helt i halm. Och där var det meningen att de andra skulle dansa halmen av henne, om ni förstår vad jag menar. Det var ingen bra roll för en flicka att ha varit lussebrud. Ja. Men i röran bland alla myter runt omkring Lucia så finns det den märkliga myten att Lucia, hon var Adams första hustru. Adams första hustru. Ja. Gud skapade Lucia med jord och hon var mor till alla underjordiska varelser. Sen finns hon i andra kulturer, men då kallar man inte henne Lucia, den här figuren, utan då kallar man henne för Lilith. Och hon blev arg på Adam och gick ifrån honom. Och då var ju Gud tvungen att skapa en ny kvinna åt honom, och då skapade han Eva av hans revben. Den här anknytningen till Adam, den finns uppe i Norrland. Där säger man att Lucia var just Adams första hustru. Hon kallades också för Lucy, och hon var ute den här natten. Och hon var ett troll och ganska hemsk av sig. Vart hon såg så blev marken förbränd. Så det var därför man var tvungen att ge sig ut och tända ljus, så att hon inte skulle se så mycket mark. Sen hade hon andra hyrs för sig. Man skulle ju upp ur sängen fort den här Lucia-natten, för man skulle ju äta och klä ut så allt möjligt. Och den som blev kvar sist i sängen, över honom eller henne, där slog Lucy en binge lös. Ja, kan ni tänka er. Så den som först kom ut sängen fick därför namnet Loppan, för han kunde hoppa upp, eller hon kunde hoppa upp. Men den som blev kvar där med lösen, hon kallades för Lusen. Men sen fanns det andra märkliga saker också. Unga flickor kunde få reda på vem det var som skulle bli deras tillkommande. Och knepet var väldigt enkelt. Hon satte sina skor som ett T under sängen. Och så sa hon en trollformel. Och det var så här: nu står mina skor som ett T, för jag vill min blivande man få se. Sen la hon sig sova. Och sen i drömmen så fick hon se vem det var. Om nu inte Lucy hunnit före och slagit över henne en bingelös, så att hon inte fick drömma färdigt. De som var gifta, de kunde tillgripa någonting annat. De kunde ta en kvast och kunde de sopa väggar och tak med den där kvasten. Och så ny trollformel. Och det var upp och ut. Råttor och möss. Loppor och löss. Så försvann odjuren på ett helt år. Det var i alla fall miljövänlig utrotning utav dem. Och kanske hade det en väldig effekt, för att vi har ju inte så mycket loppor och löss och råttor och möss som det förr. Och det kan vara tack vare de här personerna. Så det är så. Yeah.
Jag vet ju lite, men den här historiska Lucia, vem var hon? Ja, hon var ju en flicka ifrån Syrakusa som led martyrdöden. Mm. Och 300 år efter Kristus, alltså för 1700 år sedan, så utsattes de första kristna i Syrakusa för trakasserier. Och Lucia blev angiven som kristen. Då kunde hon bli fri om hon bara offrade till kejsaren, men det vägrade hon. Och så blev hon avrättad. Men det finns lite mer utbroderade detaljer också. Det var en yngling i Syrakusa som uppvaktade henne. Men så blev hennes mor sjuk. Och då så... men hon tillfrisknade. Det var det som var viktigt. Och då tog Lucia och gav hela sin hemgift till de fattiga i Syrakusa. Och då blev den här ynglingen som hade varit förtjust i henne lite sur, så att han angav henne som kristen. Och hon vägrade att offra till kejsarens bild. Och så dömdes hon till horhus. Och när de skulle förflytta henne dit, och gick hon inte att rubba. Och då beslöt man sig för att man skulle bränna henne på bål. Men då tände inte bålet. Och då blev hon till slut nedstucken. Mm. Men jag har hört att det var någonting med hennes ögon. Ja, det måste ha inträffat tidigare. För det var en annan pojke som var förälskad i hennes vackra ögon. Mm. Men han ville inte låta döpa sig. Och då tog hon och slet ut sina ögon. Och bar dem på ett fat till den här pojken. Och då blev han så rörd så att han lät döpa sig. Och Gud gav Lucia nya, ännu vackrare ögon. Men hennes fantastiska historia slutar inte med det. Efter martyrdöden så blev hon balsamerad. Och sen låg hon i 500 år i katakomberna i Syrakusa. Och där var hon alltså balsamerad. Men så blev det ett krig mellan araber och sicilianare. Och då togs hennes kista som krigsbyte till Nordafrika. Och sen efter 400 år så hade den hamnat i Konstantinopel. Och under ett av korstågen, det som var 1204, då blir hon återigen krigsbyte. Och tilldelas en officer från Venedig. Och han tar hem hennes kista. Och där får hon en egen kyrka, Sankt Lucia kyrka. Men där får hon inte heller vara i fred. För efter ytterligare 600 år, i mitten på 1800-talet, då behöver Venedig en ny järnvägsstation. Och den kan bara ligga på den plats där kyrkan låg. Och då ger påven tillstånd till att riva kyrkan. Och så flyttas hon för sista gången. Och nu finns hon i Sankt Jeremias kyrka i Venedig. Och där... Det var en svensk präst och fick se hennes balsamerade kropp någon gång på 1920-talet. Han hette förresten Lysander och han hade fått sitt namn efter en gård han kom ifrån. Och den gården hette Lusserö och det betydde att Lusse röjde marken. Så mycket av det här går igen. Nå, så här berättar pastor Lysander om vad han såg. Vad kunde man se? Huvudet, en skalle under kronan av guldtyg, med det gulnade skinnet i ej ringa mån bevarat. Men allt med det urgamla benets gula färg. Och så den högra armen, synlig till en del genom ärmen, och en liten förbenad hand. Det var nästan det mest rörande. Ett barns hand. En martyrs hand. Räckt till en stum hälsning. Från det första kristna svärd. Över tidens avgrund. Den andra armen var, som de historiska dokumenten förutberättat, försvunnen. Alltså räckt till en stum hälsning från det första kristna svärd för 1700 år sedan.
Ja, vi måste väl säga till slut någonting om din klädsel också. Den har naturligtvis inte heller någonting att göra med den ursprungliga Lucia. Efter reformationen i Tyskland så ville protestanterna inte där kännas vid Santa Claus, han som är modellen för vår jultomte, utan de ville ha en egen julfirare. Och då fick en flicka klä ut sig och vara Jesusbarnet som kom med julklapparna. Hon hade en klädsel väldigt lik din. Hon hade dessutom vingar. Men den figuren tog man hand om när du kom in i vårt land på 1700-talet. Fast du hade vingar från början och det har du ju inte längre. Att Lucia är så oerhört populär i vårt land, det hänger ihop med en journalistisk satsning. Stockholms-tidningen hette tidningen som gjorde den. Det var 1927. De valde den första Lucia och lät henne åka i kortege genom stan. Och det blev ett sånt populärt inslag, så det tog man efter överallt. På företag och i skolor och så vidare. Och det förekommer en hel del mat och dryck också i de här sederna. Men det vet ni var de kommer ifrån. Ja, så ska vi sluta med Lucia-sången. Det är en italiensk melodi. Och det var Gunnar Wennerberg, Uppsala-sångaren, han som skrev Gluntarna, som hörde den melodin och tog hem den. I Italien så handlar den också om Santa Lucia. Men det är inte flickan från Syrakusa, utan det är en hamn som är uppkallad efter henne. Ja, då vill Victoria och jag tacka för oss. Och vi slutar med bilden av en ung flickas hand. Räckt till en stum hälsning från det första kristna svärdet. För 1700 år sedan.